Då har vi med oss lagkaptenen i Södertälje, Martin Palmblad. Ja du Martin, det blir förlust för er ikväll här, och ja, vad säger du om er match? Jag tycker vi fokuserar på helt fel saker. Jag tycker alla klagar på domarna för mycket. Jag tycker vi tappar självrespekt när vi gör det. Publiken klagar på domaren. Klart och tydligt vi förlorar matchen. Vi spelar dåligt, vi spelar utan hjärta, utan passion. Så fokus ligger på helt fel ställe, på alla, på coachistan, på spelare, på allihopa, på publiken. Och jag är så jävla less på det. Varför tror du det blev så här? Jag vet inte. Men uppenbarligen kom vi inte ut med rätt attityd. Vi kom inte ut med rätt försvarsinställning. Men vi får blicka fram på tisdag mot Norrköping, en tuff match. Och om vi vinner den så är allt glömt. Hörru du, alltså ni låg ju under i halvtid bara med en poäng. Ni låg under med 7 poäng i den tredje. Så vänder ni. Ni gör 16-1 där på några minuter. Och då var jag redo att skriva att Södertälje kommer vinna den här matchen. Men efter det så är det någonting som fallerar fullständigt. Är det någonting extra som händer där? Känner ni säkra på segern där? Vad tror du? Jag måste gå tillbaka och kolla, men jag tycker det är också i slutet vi tappar huvudet och fokuserar för mycket på domaren. Vi har skott för att kunna vinna matchen. Och vi har matchen, vi kommer tillbaka på ett bra sätt och känslan är bra i laget. Och sen fallerar det, vi får titta på det och sen så hitta en bra känsla till tisdag. Martin, jag förstår att det är tufft just nu. Tack för att du tar dig tid i alla fall och lycka till i fortsättningen. Tack. Martin Palmblad där, han skrädde inte med orden.